Håll on fire, Mike! Hej och välkomna till Fire Mikes lucköppning. Japp, det är den 8 december och jag har precis kommit upp. Hon är 7:30 på morgonen och jag är jävligt trött som ni ser på mina ögon. De syns knappt. Men vi ska göra en lucköppning i alla fall. Så vi plockar fram lilla kalendern, tablonen, och ska se vad vi har. Lucka 8, där har vi 9. 14, 23, 17, 12, 21, 20, 18, här nere då. Där verkar han vara. Här sitter den. Då ska vi se om vi kan peta hål här. Nej men, det var en dumme. Nej men hallå. Peter. Ska jag behöva ta honom till att peta om jag tror. En liten penna. Se hur vi kan. Så. Där, nu kom den. Då blev det en sån här blå idag. Där kom han. Gott för lite sött på morgonen som man vaknar till. Allt av de stora bitar. Så det var den det. Då ses vi imorgon igen. Ha det riktigt gott. Tjingeling!